Pivotal, en funktion beskrivs med formen, ska vi skriva här, y är lika med c multiplicerar med e upphöjt till kx, så där. Och sen c om k, och k om vi vet att, okej, okay, e av 0 är lika med 60, och sen e prim av 0 är lika med 120. Så det betyder att vi har punkt som är 0 och 60. Sen vi har k-värde när, som är 120 när k är 0. K-värde när x är 0. Precis. Så har vi nu. Kan vi använda den här. 60 är lika med c multiplicerar med e upphöjt till k multiplicerar med 0. Så det här, hela den här blir 1. Så har vi c är lika med 60. Där är vi klara redan. Så har vi i är lika med c multiplicerar med e upphöjt till kx. Den där k som jag menar, det här är inte samma k som är exponenten där. Den här k är förändringen. Så om jag tar i prim nu då är lika med 60. C är 60 multiplicerar med k. Multiplicerar med e upphöjt till kx. Och den här skulle lika med 120. Som jag skriver här ändå. 60 multiplicerar med k. Multiplicerar med e upphöjt till kx är lika med 120. Inte 60. Enligt här. Eller enligt här. Så om vi dividerar båda led med 60 så får vi k, e upphöjt till kx är lika med 2. När x är lika med 0, enligt här också, så har vi k, e upphöjt till k multiplicerar med 0 är lika med 2. Så den här blir 1, så har vi k är lika med 2. Så har vi c är 60, k är lika med